Hallå där! Du. Flödesvideosarna är här! Ja. Yes, det nya året är här! Yes! Skapa bättre hälsa är här! Yes! Vi kickstartar med ett par praktiska övningar för dig. Som du kan göra hemma i hemmet. Där du är. Så vad ska vi hitta på idag, Marika? Vad ska vi göra? Vi ska helt enkelt bara skapa. Vi är så duktiga på att hålla allting på plats. Och det handlar inte bara om vår fysiska verklighet utan även våra organ. Yes. Idag ska vi låta det bli flöde emellan organen för att skapa utrymmet inom oss som sen skapar utrymmet utanför oss. Precis. Så vi ska göra en liten hälsning till nord, syd, väst och öst. Inom oss. Och idag ska Marika vara personen som kommer utföra övningen. Och jag kommer att berätta vad som sker. Ja. Är du redo? Jag är redo. Då kör vi. Okej. Här är vi. Yes. Okej, Marika. Så. Vad ska jag tänka på? Instruera mig. Instruera dig. Först ska jag ställa dig axelbrett. Hur vet vi att vi står axelbrett? Det gör vi genom en enkel övning med fötterna. Så jag vill att ena foten står pekar rakt fram. Och andra foten pekar med tumme mot tumme. Man kan säga stortå mot stortå också. Stortå mot stortå kan man också säga. Och så vill jag att du vrider upp den och drar tillbaka den. Då vet du att du alltid står axelbrett. Enkel, simpel övning. Och just nu så vill jag att du slappnar av lite i axlarna, i kroppen. Jag vill att du tar ett andetag så att magen kommer ut. Så att du slappnar av i hela överkropp. Och sen vill jag att du böjer dina knä lite. Så där, de ska så där har de bättre. De ska inte vara helt raka i linjen här mellan. Utan det ska vara en liten böjning här. Så att du nästan kan gunga lite. Och nu vill jag att du böj dig framåt. Sakta i din egen takt. För här är det stor skillnad på individ till individ. Hur långt man kan böja sig framåt. Och släpp ut magen. Magen ska ut. Händerna, axlarna hänger lelöst här. Kan spänna till lite i ryggraden. Men det viktigaste i den här övningen är att huvudet hänger rakt ner. Du slappnar av axeln. Och alla organen som är i din mage. Att de får möjligheten att hänga lite. Och det är precis det den gör här nu under Marikas kläder. Allting bara hänger ner. Du skapar utrymme inom dig. Är du en lite mer flexibel yoga-människa så kan du även lägga händerna bakom här vid svanskotan. För att få lite stabilare hållning. Och från den här platsen vill du ta ett djupt andetag. Så det här är den ultimata morgonstarten för att kicka igång hela ditt system. Och så reser du upp sakta, Marika. För från den här positionen så är det ett eller två andetag. För att slappna av i hela systemet här. Hela magtrakten. Och hela vägen ner här. Så du öppnar upp till ett djupare flöde inom dig. Och nu har vi gjort åt ett håll. Vi behöver balans även i ryggen. Så vi står kvar med benen lite böjt. Och så böjer vi oss bakåt, Marika. Och här krävs det egentligen inte så jättemycket av dig. Utan det räcker att du känner efter i magen vad som sker. Bakre ryggen. Och även i nacken. Så slappna av här. Och precis som innan. Vissa kan böja sig jätteenkelt bakåt. Och vissa kan göra det en pyttebit. Börja så att det känns bekvämt för dig. Det ska inte vara påfrestande för kroppen att göra någon av dessa övningar. Då har du belastat för mycket.
Ja, då har du kämpat för mycket. Kom tillbaka lite så att det känns bekvämt. Och ta ett djupt andetag från den här positionen. Så kommer du tillbaka med räcka till stående. Så nu är ryggraden. Nu har vi släppt lite utrymme emellan ryggraden. Vilket gör att nytt kan komma in. Du öppnar upp hela ditt system. Och du blir mer mottaglig än någonsin. Yes. High five. Och nu är det ena armen uppåt. Armen ska vara lös. Du ska inte spänna armen. Och heller inte axlarna på något sätt. Och inte kinderna här. Slappna av och känn hur det sträcks här liksom. Ungefär som en vanlig benstretching efter vi har joggat lite. Ta ett djupt andetag från den här positionen. Så kommer du tillbaka med det. Slappna av i axlarna, ut med magen. Och givetvis så är det åt andra hållet också. Oh ja. Lös i armen, axeln. Känner hur du spänner lite på högra sida. Ta ut djupt med magen. Ta ett djupt andetag. Och kom tillbaka. Så det var en hälsning med kroppen från till norr, syd, väst och öst. Kan du göra den här övningen varje morgon och gärna under dagen innan du går och lägger dig, så kommer det göra stor skillnad för din inre hälsa. Yes. Tack för att du har tittat, tack för att du har tagit dig tid och var villig att öka flödet inom dig.